Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra inte mindre än 4 looks med Evelina Forsells nya palett Warpaint. Jag bestämde mig för att jag ville testa alla skuggor i den här paletten och jag ville göra det ordentligt. Så jag har testat dem. Jag beställde den här på samma dag som Evelina Forsell släppte den här. Och 24 timmar, mindre än 24 timmar faktiskt, typ 20 timmar senare, så ringde det på min dörr och bling dong, här får du din palett. Så sjuk leverans verkligen. Jag är så taggad. På baksidan så står det: "Hey babe, I truly hope this palette will come in handy while battling against the many struggles we meet on a daily basis. Put on your war paint and meet them with the color and the beauty that only you can bring to the world." Och jag tycker att det här är så fint. Jag tycker jättemycket om Evelina. Det är jättekul att se. Jag fick med några såna här support me card och sådär som Evelina har gjort. Hon är så himla snygg. Och jag är så himla taggad på den här. Den kommer i en sån här liten fin sleeve. Matt regnbågspalett med grundcolor, eller liksom färg, vad heter det, grundfärgerna och lite till. Och ett skimmer som jag har använt ganska mycket i nästan varje look. Och den här svarta looken som är på mig idag är den sista, för att jag ville testa hur mörk den svarta är. Och är så himla taggad. Jag ska inte köta mer. Grattis Evelina, jättefin palett. Låt oss hoppa in i det här. Om ni inte är jättesugna på paletten så kommer i alla fall 3 stycken extremt trevliga färgglada looks som ni ofta ber om. Och den här smoky eyeliner. Så let's go. Okej, vi kör igång då med den här skönheten. Jag är så taggad. Jag har redan primat mina ögonlock som ni ser. Jag har använt P. Louise eyeshadow base i färg nummer 02. Den här beställer jag ifrån P. Louise egna hemsida. Och om ni vill köpa den här då så har jag redan pratat om det. Och det ska jag inte prata om igen, kommer på. Låt oss börja med den gröna tror jag. Ja, vi kör Slime Queen och jag använder Hiccup Detailed Crease. Och packar på i inre och yttre kanten. Ganska pudriga skuggor. Inte jättepudriga, men det flyr, alltså de är inte så, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, men den är inte så himla krämig liksom, utan den är väldigt pudrig och det är ju en puderskugga, så det är ju inget konstigt. Jag bara, I just wanted to inform you. Okej, jag måste säga att jag är inte besviken, men jag är lite chockad för de här är inte så, eller den här gröna i alla fall är inte så pigmenterad som jag trodde att den skulle vara. Alltså ni ser ju, det är grönt och sådär, men jag är van vid väldigt mycket mer pigment när det är så här färgglada färger, speciellt uppe på en kladdig bas. Med det sagt så finns det ju en stor fördel med att de inte är superpigmenterade, och det är ju ett att man kan mjuka upp dem på ett helt annat sätt. Och två, givetvis att de är väldigt lätta att ha att göra med. Så det är inte nödvändigtvis någonting negativt. Jag bara trodde, jag vet ju att Evelina till exempel gillar Anastasia väldigt mycket och sånt. Och de är helt annorlunda. Faktiskt mycket av det som Evelina gillar är sånt som jag verkligen tenderar att gilla. Och det är väldigt pigmenterat. Jag går in med short shading också ifrån Hiccup. Och sen så bländar jag bara ut kanterna lite grann. Med det sagt så behöver inte, alltså det finns ett utmärkt tillfälle för skuggor som inte är lika pigmenterade som till exempel Anastasias Pro Pigment Palettes liksom, för de är ju extremt de är extremt pigmenterade, så att om man inte riktigt vet hur man ska hantera det så kan det definitivt bli lite svårt att använda. Jag tar en fluffigare pensel, det här är en Smashbox Shadow Blending. Sen kommer vi att gå in med Statement som jag har sjukt mycket förhoppningar för. Det är alltså den gula i paletten. Och det är ju för att jag älskar ju gul ögonskugga. Det vet ni, i min egen palett som jag släppte i förra året så har jag ju väldigt varma färger. Röda, orangea, men framförallt gul. Nu kör vi då Statement och den kommer jag att applicera med en fluffig pensel rakt ovanför det gröna då i ytterkant och innerkant. Jag kommer ju göra ett mjukt halo eye idag. Så jag vill mjuka upp det här direkt. Som sagt, jag tror att nyckelordet på de här skuggorna är mjukt. Och det finns ju verkligen en skärm på det. Men jag måste också säga att jag är lite besviken. Och det tycker jag inte, säger jag inte lightly. För att jag tycker jättemycket om Evelina och jag tycker att paletten är fantastiskt fint. Men det är väldigt, väldigt mjukt. Det faller ner ganska mycket. Det bryr inte jag mig om någonting, det vet ni om. Men så att man vet det. Jättefina färger hittills och jag älskar ju kombinationer. Det har jag ju också såklart pratat om. De bländar ganska fint ihop varandra. Jag ska ta det gröna och blända in i den gula också såklart. Men jättefin gul och grön. De är verkligen, den är verkligen gul liksom. Det är inget mellanting liksom, utan den är solgul på alla sätt och vis.
Som sagt, det flyger runt, jag vet inte hur mycket ni ser, men det flyger runt extremt mycket pigment i hela paletten liksom. But it is nice. Jag går tillbaka till en lite mindre pensel som jag använde tidigare då. Det här är alltså Hiccups 118. Och sedan går jag in med den gröna då och bländar ihop de här. Jag struntar i mitt pålocket eftersom jag ändå ska lägga det här skimret där sen. Väldigt grönt och gult. Nu går jag in med färgen Bleach. Jag har inte rört den, jag tror jag ska göra det. Oh, som är en väldigt isig vit färg liksom. Och jag kommer bara ta den här på fingret. Och ni får se här. Oh! Okej, det här är också... Jag skulle inte säga att jag är chockad. För det är jag inte. Jag såg hennes video, de ser ju skitfina ut. Men jag trodde nog inte att den här skulle vara så här pigmenterad. Efter, alltså, att de andra inte är det som den är. Men oj, vad fint. Kolla. Oh yeah. Och sen går jag bara den här stora fluffiga och ser till att kanterna är mjuka. Det som inte fingret kan ta liksom. Åh, wow, jag älskar grön ögonskugga. Så sammanfattningsvis på den första looken. Då har vi alltså testat grön, gul och skimmer. Det är att den är inte superpigmenterad men väldigt lätt och mjuk att blända. Jag tror att det är en typ av färgglasskugga som många nybörjare. Eller liksom när man inte vill ha det här. Skulle tycka jättemycket om, eller som en kompletteringspalett till andra neutrala skuggor, om man till exempel bara vill ha en kick av gul, en kick utav grön etc. Så finns det definitivt en tid och en plats för den här. Det ska bli jättekul att fortsätta testa resten. Men, jag går och gör klart resten, jag lägger på lite fransar, jag lägger på bas under ögonen, och under ögonen kommer jag bara lägga den gula och den gröna. Och sen så får ni se hur allting ser ut. Och där var första looken färdig med Warpaint. Överlag jättefina skuggor, jag gillar verkligen skimret. Vi får se vad jag tycker om de andra matta skuggorna. Jag hade önskat bara lite mer pigment, men som sagt, jag ska inte tjata mer om det. Jättetrevligt hittills. I love the green. Låt oss hoppa in i look nummer 2 med Warpaint. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra, men vi ska göra någonting extremt roligt tror jag. Jag har redan primat mina ögonlock och som ni ser har jag en lite ljusare färg idag. Och det är nummer 01 ifrån P. Louise Eyeshadow Base, precis som jag använde igår. Och jag tog den ljusare i hopp om att de här kanske kommer poppa lite mer. Vi får se. Jag börjar i alla fall med en pensel ifrån Flair som heter 305 Eye Shader Brush. Den är ganska platt men fluffig. Och jag kommer att börja med Bad Decision som är den här blåa härligheten. Och den ser ju magisk ut. Åh, skillnaden i pigment hörni. Den faller ner lite mer, det gör den. Men här har vi det, liksom det pigmentet som jag ville ha igår. Yes! Åh! Oh, jag älskar blå ögonskugga, det här är fantastiskt. I love it! Så himla pigmenterad. Jag drar också in den här lite, jag kommer göra ett typ cut crease variant idag. Så jag drar in den här på inre delen av ögat också. Älskar färgen, det här är typ den perfekta corn blue tror jag att man säger, helt fenomenalt bra. I love it, absolutely fantastic. 10 av 10 på blå skugga och det är ganska svårt ärligt talat. Åh, jag älskar den här blåa. Den heter alltså Bad Decisions. Det ramlar, eller Bad Decision faktiskt, inget S på slutet. Det ramlar ner lite grann men inte överdrivet mycket. Det är lite kicka på paletten men återigen inte överdrivet mycket. Nu ska jag svepa av den här penseln som jag använt och sedan mjukar jag upp kanterna. Försiktigt så att jag inte drar upp den alldeles för långt, men jag ska bara använda en färg till över så det behöver inte vara... jag behöver inte vara alldeles försiktig. Alltså wow, jag älskar blått. Nu ska jag gå in i den här turkosa som heter Fave. Och den här har jag sett några riktigt löjligt fina looks med. Bland annat så gjorde Spindelsvän, alltså Ida, något helt magiskt med denna. Om jag kommer ihåg det så har jag klippt in det här, annars kan ni kika på Spindelsvän. Ja, tänk sig att hon har en blogg, men Spindelsvens Instagram. Nu tar jag då den här fluffiga penseln, den är från Morphe, det är en M519. Och bländar då den här turkosa över den här och mjukar upp den uppåt liksom. Och jag gör det direkt med svepande motion, så jag packar inte på den speciellt mycket utan jag sveper direkt. Åh, jag älskar blått! Det är så fint, verkligen. Jag älskar.
älskar blått. Nu kommer jag att ta en liten platt pensel som jag brukar göra med ögonskuggsbasen och skära ut ett half cut crease. Och det är ju mitt absolut favorit ögon look variant teknik på mig själv. Jag tycker att det är så himla fint och I absolutely love it. Så det är vad jag ska göra idag. När jag har skört ut concealern så har jag också stampat lite kanter för att mjuka upp det. Sen tar jag den blåa med sidan som inte har någon concealer på sig. Och packa på givetvis från ytterkanten för att jag vill att det ska vara pigmenterat hela vägen ut liksom. Och i den här paletten så är det ju inte så mycket, alltså det är inga skimmer eller så, eller det är en skimmer. Och jag tror att jag helt enkelt kommer att använda den i den här looken också. Jag funderar på om vi ska slänga på lite glitter också när vi ändå håller på, för att jag har använt alldeles för lite glitter i de senaste veckorna. Så jag funderar på om vi ska göra det. Vi får se. Men jag börjar i alla fall att ta en platt pensel och lägger då skimret som är bleach, som jag också använder i den gröna looken, och lägger på den utskärda cut crease-delen helt enkelt. Så kan man ju lämna looken givetvis då, att den är bara som ett blått. Alltså de här skuggorna är ärligt talat som natt och dag mot gårdagens skuggor, eller då, ja ni fattar, förra looken liksom grönt och gula. De här är superpigmenterade, jättelättbländade, helt fenomenala på alla sätt och vis. Medan även om inte den gröna och den gula var dåliga nödvändigtvis, så var de opigmenterade eller väldigt mjuka liksom. Så det är väldigt stor skillnad, men ja, så är det. Jag tänker att vi sätter på lite glitter. Jag tog på fram 3 stycken glitter ifrån Glitteristi, som är ett av mina absoluta favoritglittermärken. Jag vet inte riktigt, jag tror att jag ska ha den här, jag tror att jag blandar de här två, den blåa och den här typ lite mer iridescent. Och jag kommer bara lägga den mitten utav locket, mellan då skimret och det mörka blåa, och trycka fast lite lite grann. Och det kommer jag göra med NYX Glitter Glue. Och där är egentligen looken färdig. Så jag sätter på lite lösögonfransar, jag gör lite bryn, jag gör lite allting. Och sen får ni se hur allting ser ut. Och där har ni dagens look hörni. Så här blir det alltså. Den blåa härligheten med Warpaint. Alltså jag älskade det, de två blåa. Och skimret är jättefint och jag älskar glittret och jag älskar allt. Alltså det här blev så himla bra. Så taggad på att få leka med den här lilla paletten som Evelina har gjort. Så låt oss fortsätta. Dags för look nummer 3. Idag kommer jag använda den röda och den rosa mest, tror jag. Jag har inte riktigt bestämt mig än. Jag älskar ju röda toner, jag tycker ju att det är så himla fint. Jag har redan primat min ögonlock med samma som jag gjorde igår, alltså P. Louise Eyeshadow Base i nummer 01. Det är alltså den lite ljusare av de två färgerna som jag brukar använda, för att få de här att poppa lite extra. Idag ska vi göra ett litet cut crease moment. Ni vet att jag älskar det. Jag kommer börja med Fight Me och min brynpensel faktiskt. Den här använder jag vanligtvis för att sticka upp mina bryn, men jag kommer använda penseldelen idag. Och börja med Fight Me då, som är den röda skuggan. Och den kommer jag applicera som en liten, vad ska man säga, en måne på övre delen av locket. Ganska långt upp, för att jag vill att den ska synas även när jag har stängda ögon, eller liksom öppnade, hängande ögon liksom. Här är första steget, så behöver det definitivt inte vara perfekt, men jag vill bara ha en liten utmattning vad det ska vara. Sedan tar jag en mindre så här typ pencil brush. Det här är från Morphe, det är deras E18. Tar samma färg och bländar den här lite uppåt. Nertill kommer jag ändå skära ut som ett cut crease med ögonskuggsbasen. Så det behöver inte vara perfekt, utan vi kör cut creaset uppåt helt enkelt. När jag har fått det röda på plats och bländat ut det lite lite grann, de är lite lite ojämna om ni ser, det kommer jag att rätta till när jag skär ut cut creaset sen. Ni ser att den här går ner lite grann och den är lite mer uppåt. Så jag tror att det kommer att rätta till sig när jag liksom skär ut det sen. Jag kanske ska lägga lite lite mer rött här, så att det blir i samma vinkel. Men ni ser att det ska bara vara bländat. Sen tar jag en liten liten blending brush. Det här är från Luxie, deras mini angle. Den är jätte jätte trevlig och väldigt fluffig men liten. Och sen nu kommer jag då att lägga den rosa skuggan som heter Not Your Babe precis över det här, så att det blir en fade från rött till rosa. De här var också jätte jätte fina. Verkligen stor skillnad. Hittills så är favoritskuggorna i den här paletten blå och röd, tror jag. Superpigmenterade, jättefina, blända jätte, jättefint. Den rosa är också jättefin. Jag föredrar bara den röda otroligt mycket. Tycker jätte, jättemycket om verkligen. Nu kommer jag att ta min ögonskuggsbas som jag använde då i början och skära ut den här delen då som ska vara helt skarp innan vi fortsätter. Och så ser liksom övre delen ut när den är färdig. Alltså tekniskt sett så kan du lägga ett skimmer på det här eller vad som helst och så kallar det dig. Men jag gillar ju att lägga den här sotade eyeliner typ. Så jag går tillbaka till första penseln då, som är min brynpensel egentligen. Och den röda, och lägger den som en eyeliner.
Och när jag lagt den som en eyeliner och fått det som jag vill, så sotar jag ut den med en rosa, precis som jag gjort uppe, så att det blir en fin rosa sotning. Och gör en sotad liner helt enkelt. I really, really, really like it. Och där är looken färdig. Alltså jag älskar den här typen av look. Jag vet att det är väldigt mycket för många, men jag älskar bara formen och allting. Det känns säkert avancerat fast det egentligen är ganska enkelt. I absolutely love it. Jag går och sätter på mig ett par lösa konfransar, min bas, och sen får ni se hur det ser ut. Alltså jag är färdig. Jag har sminkat klart resten. Och alltså det här måste vara min favoritlook hittills. Jag älskade det blåa igår, men jag känner mig alltid så söt i rosa. Vad är det, Holiday? Vill du vara med på mammas video? Du får vara med på mammas video. Så det här var alltså den tredje looken. Alltså jag är så nöjd, det här blev så himla bra. Jag är så ledsen att jag började med den gröna och den gula, eftersom jag blev lite besviken liksom. Men nu har de här två looksen, de här två sista här nu, varit magnifika på typ alla sätt och vis. Så himla roligt, känner mig so beautiful. What do you think? Starka lampor, mamma. Idag ska vi göra den sista looken med Evelinas palett, och idag tänkte jag bara att vi skulle göra en enkel sotad liner med den svarta och den bruna. Kanske tar vi lite skimmer, du vet, typ i inner corner och sådär, det får vi se, men jag tänkte att vi kör helt enkelt bara med de här svarta och den bruna. Jag har redan primat mina ögonlock, precis som jag alltid gör med P. Louise eyeshadow base, som jag gjort i de andra tre luckorna. Och nu tänker jag att vi gör det svarta och det bruna. I'm very excited. Very, very excited. Jag börjar med en snedskuren pensel. Det här är Angled Eyebrow från Hiccup. Det är en ganska lång och stor snedskuren pensel, som jag helt enkelt kommer börja med att pressa på det svarta närmast fransraden, där man liksom vanligtvis lägger eyeliner, och vinga ut den här helt enkelt, så att det blir kolsvart hela vägen. Det behöver inte vara perfekt för att... Nej, men det behöver inte vara perfekt för att vi ska ändå sota den här ordentligt liksom. När jag har tryckt dit den ungefär när jag vill ha den, så tar jag en mindre pencil brush, just den här ifrån Flair. Jag tycker jättemycket om den, det är 403, som är en ganska lång men väldigt tät pencil brush, som jag sen då kommer att smudga där. Så jag tar lite mer svart och mjukar upp den här ordentligt. Man kan definitivt behålla den längre ner, men jag vill ha ett ganska stort statement liksom. Smoka bara ut den, det behöver inte vara perfekt. Sedan tar jag en fluffigare pensel, går över kanterna lite grann. Sedan kommer jag gå in med Coffee då och mjuka upp de här kanterna. Det jag kan säga om Authentic, som är den svarta, den är väldigt svart faktiskt. Fin pigmentering, en svart bra skugga är svårt att få fram, så jag är imponerad. Så jag bländar lite grann och sen går på med den svarta. Det ser alltid lite messy ut innan man liksom är färdig. Man kan alltid mörka upp det svarta lite grann, men jag tror att det känns ganska lagom. Jag drar också upp allting ganska högt, för att när jag väl slappnar av sen så vill jag fortfarande att det inte bara ska vara eyeliner-delen, utan jag vill även att det sotade delen ska vara. Sedan går jag in med det viktigaste steget, och det är en makeup wipe eller en pad eller en tops. Att på något sätt rensa upp längs kanten. Man kan vara försiktig, men jag tycker att det är svårt att få den riktigt, riktigt sotig. Vill man så kan man använda någonting väldigt rakt här i, men jag brukar vanligtvis ha nagel här innanför, som jag gör, men jag är så van nu, så jag bara ser till att det är en skarp kant och sen drar jag, helt enkelt. Om man drar för långt upp, rita bara dit lite nytt svart, helt enkelt. Och när man har fått in formen så går jag bara in, om jag till exempel vill mörka upp lite i yttre V-et, det är någonstans där jag brukar vilja mörka upp det lite. För att det inte ska, alltså att det verkligen ska bli en eyeliner och inte en riktig sotning liksom. Det blir en typ av sotning, vill ni ha en klassisk svart sotning så drar ni bara upp det här lite grann. Men jag bländar bara det sista. Och sen är man egentligen färdig. Sjukt enkelt men effektivt. Jag ska gå och sätta på ett par lösögonfransar nu. Jag ska testa en bas. Idag ska jag spela in den här, som jag är omåttligt taggad på. Det här är Urban Decay's nya foundation. Jag tror att den redan är uppe. Inte säkert, men jag tror att den redan är uppe. Så kika på den. Men jag springer och gör allt det, och sen så får ni se hur det ser ut när jag är färdig. Och där är den sista looken färdig. Jag satte bara på ett par lösögonfransar, och jag har lagt lite av den bruna under ögat, samt lite utav den skimmeriga i inner cornet, för att jag var lite mörk där, som inte min, vad heter det, ögonskuggsbas och concealer riktigt hade hade liksom täckt. Jag har en hund här bredvid mig, men det här var sista looken, och den här är så himla fin. Det här har varit en jätterolig palett att göra looks med. Jag är överlag extremt nöjd. Jag tycker att det är en super fin palett som Evelina har kokat ihop, så jättestort grattis och jättefint. Det enda jag skulle ändra är att jag önskade att den gröna var lite mer pigmenterad. Och ja, den gula också. Den gula och den gröna önskade jag att de var lite mer pigmenterade. Men alla andra är jättefina, så jag är överlag
jättenöjd. Superfin förpackning, väldigt Evelina. Ja, jättekul att testa den här paletten. Så jag är glad att jag köpte den. Vad tycker ni om paletten? Glöm inte bort att lämna era åsikter här nedanför. Tack för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!